Three little birds sat on my window. Hej allesammans, jag hoppas att ni mår jättebra idag. Det är jag, tack. Tack för livestreamen igår, jag hade det jättetrevligt. Jag hoppas att ni också hade det. Idag så tänkte jag visa er lite vårnyheter från webbshoppen Chiquelle. Det första plagget har jag på mig och det är den här tröjan som ser typ vit eller jätteljusrosa ut i kameran. Men här i verkligheten så är den faktiskt lite rosa blandat med lite orange skulle man kunna säga. Alltså en blandning av rosa och orange, men den är fortfarande väldigt ljus. Och sen har den ganska tjock tyg, alltså mycket tjockare än vad jag trodde. Så att den här kommer nog vara ganska varm att ha på sig om man tänkte ha på sig den i sommar. Men däremot så funkar den perfekt nu på våren kan jag tänka mig. När man äntligen kan ta av sig vinterjackan och kanske sätta på sig sin skinnjacka eller vårjacka och ha den här under tror jag är perfekt nu. Nästa plagg är en klänning och som ni ser så har den liksom lite brottad rygg här bak så att den går liksom in sådär. Men här fram är en vanlig urringning så att säga. Och sen är den i tunt vitt chiffongtyg som går lite kors här framme. Alltså de korsar liksom varandra. Så är det en tunnare klänning under som slutar på låret ungefär. Och sen så är den typ lite så high-low, ifall ni förstår vad jag menar. Så den slutar på låret fram men går ner typ på vaden där bak. Och den är jättefin. Jag skulle lätt kunna ha en sån här om det skulle vara min tur att ta studenten. Skulle den vara jättefin. Men jag tänker att jag ska ha den här med Anders när vi går på lite middagar och sånt i sommar. Eller jag vet inte, när som helst. Den är jättefin i alla fall. Nästa plagg är en skjorta som ni ser. Och den är vit och mörkblårandig. Och har jättetunn tyg. Och är väldigt så här flowy som ni ser. Den är jättesval att ha på sig. Så att jag tror att den här kommer vara perfekt ifall man typ jobbar på ett kontor. Eller om man sitter mycket inomhus. Men det är varmt på sommaren. Och så vill man ändå se liksom dressad ut och ha på sig skjorta. Jag tycker den är jättefin. Den är ganska lång så här så att man måste ha den instoppad i sina brallor, tycker jag i alla fall. Man har kläder precis som man vill, men jag har den instoppad i brallorna och tycker att den ser så här lös och ledig ut men ändå dressad. Jag tycker den här var jättefin. Den är lite tight över mina tuttar kan jag säga, ifall jag vill knäppa den här knappen som ni kanske ser. Men det går ju att lösa. Jättefin. Det här tredje plagget klickade jag hem för att jag tyckte att det såg ut som någonting som Kim Kardashian skulle kunna bära. Det är liksom en stickad tröja som är ganska bred så här i axlarna. Den går ut ganska långt på axlarna. Och så är den lite mer genomskinlig här i mitten. Och på mina klipp nu så har jag på mig en beige sport-BH under. Bara så att man inte ska... För jag vet inte riktigt vad man ska ha för BH under. Eller jag menar att man ska ha ett linne under. För sen här på baksidan så är den också liksom väldigt genomskinlig. Så att någonting måste man ha under. Sen har jag två tröjor som liknar varandra väldigt mycket. De är så här fluffiga båda två. Den första tröjan, det är liksom en cardigan tror jag att det kallas när den är öppen här i mitten. Den har inga knappar eller någon dragkedja utan den är bara helt öppen. Och den, förstår ni vad jag menar när jag säger fluff? Jag hoppas att ni ser hur materialet är. Att det är så här hårigt liksom och jätteskönt. Ja, och... Ja, den är helt vit och ganska lång, längre än till höften i alla fall. Den går ner över rumpan, jättefin. Den andra tröjan är precis samma material, men är inte sån som är öppen. Alltså det är ingen cardigan, utan den är öppen. Nej, den är inte öppen. Alltså den är stängd. Förstår ni vad jag menar? Så det är en vanlig tröja som den här, fast vit och sånt här fluffigt tyg också. Och jag tycker att den är jättefin. Det enda problemet för mig var att den var lite kort för mig. Och jag är ju ändå ganska kort, som sagt, är jag typ 1,60 bara, så att... Jag vet inte om det är meningen att den ska sluta på, alltså ovanför skärpet i alla fall. Ja, men den är väldigt fin ändå, så jag ska försöka få det att funka ändå. Man kanske får ha lite högre byxor bara. Nästa grej är den här väskan som jag vet att ni har sett hos jättemånga andra YouTubers. Jag klickade hem den för att jag tänkte att jag ska ge bort den till min lillebrors flickvän. Hon vet inte om det, men om du ser det här Sara, så grattis, den här tänkte jag att du ska få. Den är inte riktigt skinn, utan det är så här faux leather. Och den är superduper rymlig som man får plats med hela sitt liv här i. Och jag tycker att den är superduper fin med gulddetaljer. Man kan ha de här sidorna inne. Eller så kan man veckla ut dem. Jättefin. Men så det var allting från Chiquelle. Jag hoppas att ni gillade min video. Vi ses imorgon igen. Ha en jättefin fortsatt helg nu. Puss och kram. Hejdå.